Det här är en sån här dag som bara går av bara farten. Jag behöver inte ens anstränga mig för att den ska gå, utan det rullar på med det mesta. Träning i morse, haft ett bra styrelsemöte, sånt där styrelsemöte, engagerat möte där lite röda kinder och blossande varma öron, men då är det engagemang, så jag är nöjd med dagen. Och därefter cykla hem, kasta mig i bilen, och nu sitter jag i den och är på väg till Spånga för spa för själen, möte med spa för själen. Det ser jag fram emot jättemycket, det ska bli jättekul. Letar efter en Max hamburgerrestaurang. Jag har ju deras app i telefonen och de har lite bra erbjudanden. Missa inte, ju det sist jag var på Max hamburgare och grämt med sedan dess att jag bommade 15 kronor rabatt på en hamburgare. Men det ska jag ta igen nu. Jag är i Köping om bara några minuter och där svänger jag in. Och jag behöver käka lite grann också, så det blir toppen bra.